Mer om det privata och professionella jaget. Men först skulle jag bara vilja ventilera en grej med er. Jag läste nämligen en krönika av Johan Wirfelt där han gick igång på Djurgårdens nya reklamfilm. Vi ska titta lite på den. Nu grönskar det i dalens fan. Nu doftar äng och lid. Kom med på vandringsfärd i vårens klara tid. Var dagar som den gyllne skål till bredden fylld med vin. Så vek vinden vik sol och loft i dagen den är din. Lång bort från staden. Ja, vad känner ni när ni ser det här? Starkt obehag. Ja. Alltså det påminner lite om läktarvåld. Och så är det för typ i det här. Alltså de ser ut som halvnazister allihopa nästan. Alltså en massa män vara mycket aggressiva. Alltså vem vill ta med sig till exempel barn och gå och se på fotboll när sådana här figurer uppträder på läktarna? Jag känner, jag är AIK-are så att jag gillar inte Djurgården från första början. Ändå. Så att det här spär på det. Ja. Nu har ju Djurgården plockat bort den här reklamfilmen efter att det har varit snack om att det är riktiga huliganer med i filmen. Men vad säger du, Britt-Marie? Blir du sugen att se fotboll? Nej, absolut inte. Men det är också en inramning. Men det är väl stadion här i Stockholm kan jag tänka mig. Men det är liksom det här lite 30-tal, eller vad det nu kan vara. Ja. Det känns lite 30-tal. Ja, alltså det här mörka Europa. Mm. Liksom, man får hela den känslan. Ja, det känns verkligen ett obehag får man. Alltså. Men vi måste också säga så här. Jag måste också skydda fotbollen. Alltså för fotbollen som sport. Det har ju räddat mig från liksom förfall och så det här föreningslivet. Jag började ju i Vasalund och innan det i Selapojken. Men i Vasalund där hade jag en fotbollstränare som heter Lasse Magnusson som tog killar från Rinkeby och tränade upp dem och sådär med fotbollen. Och det räddade jättemånga ungdomar från att begå kriminalitet eller ta andra vägar och så vidare. Så att fotbollen som gemenskap är enormt viktig och enormt bärande. Det finns så många föräldrar, tränare som jobbar gratis och som bygger upp och så vidare. AIK gör fantastiskt jobb med ungdomsverksamheten. Djurgården gör fantastiska grejer med ungdomsverksamheten. Men alltså det signalerar alla inte riktigt den här. Nej, men det gör inte det. Men du vet, det är ju vilka som gör reklam, men det är en annan sak. Alltså, nu senast var det 28 931 besökare på Råsunda staden. Fantastisk folkfest. Där publiken var mycket bättre än vad spelarna var. Vi har läst att Djurgården 420 år i år. Och då har de tagit fram en slogan som heter 120 år av kärlek. Det känner man inte riktigt här, va? Nej, det känns inte riktigt så, måste jag säga. Men man ser ändå ett lite kärlek, att man gör allt för sitt lag, lilla barnet. Men det är inte det så väldigt tråkigt just det du berättar, att det här goda med idrotten, hur det liksom på något sätt förfelas rätt som det är. Ja. Och istället för att plocka upp det och använda det i sin reklam, om man nu behöver göra någon reklam överhuvudtaget, att liksom på något sätt värna det här, så är det det här som kommer ut istället. Men det är en väldigt konstig förändring. Göra allt för sitt lag är lite, är ju rätt absurd. Gör allt för sitt lag. Det är lite perspektivlöst. Alltså, det finns ju en grej så att man gör ju allt för sitt land. Men samtidigt så kan du inte begå brott. Kan du inte begå brott. Det individuella ansvaret får du... Jätteintressant. Det får bli en cliffhanger som vi tar upp till ett annat.